Där. Mina damer och herrar och framförallt alla barn, välkomna till västerstaden River City! Mår ni bra? Ja! En gång till! Mår ni bra? Ja! Innan vi startar föreställningen behöver vi gå igenom vissa säkerhetsföreskrifter. Om någonting skulle hända under showen så finns det tre nödutgångar. En där ni kom in, en här i mitten genom tunneln och en där borta. Vi ber er att sitta ner på era platser under hela föreställningen och efteråt när den är färdig. Det förekommer höga smällar och skott i denna föreställning, så håll för öronen eller använd hörselskydd. Nu börjar den här föreställningen. Tänk tillbaka till året 1877. Tänk att ni är i den lilla staden River City. Det är lugn och ro. Och invånarna har ännu inte kommit igång med dagen. Men glöm inte att det här i Vilda Västern och vad som helst kan hända. Jag presenterar för er Sheriff Wyatt Earps sista jakt. Där, nu, nu. Snälla, Nelly. Kan vi inte stanna? Vi får pussla ut dit. Ja, Nelly. Det var jättejobbigt att råna denna väskan. Ja, och råna hästarna. Oh. Ja, men ge hit väskan då så får ni två pusta ut bäst ni vill. Ja, hästen. Skalla! Yes! Men det där är inte pengar! Eller guld! Det har blivit blåsta! Det är ni två som är blåsta! Detta är värdepapper. Och inte vilken sorts värdepapper som helst. Utan den utan namn och skrift på. Ja, alltså den som har värdepapperna i sin ägo äger dem! Va? Jag får förklara för er två sen. Men nu måste vi fort ut ur den här stan. Benjamin, skynda! Vi har fått gäster! Ja, älskling, jag ser dem. Välkomna! Jag heter Lurline Monteverde och hotellet jag och min man står till ert förfogande. Finns det något ni behöver så löser vi det! Benjamin, sluta och lagra! Gå in och förbered deras rum! Och sen lagar vi middag! Ja, förlåt älskling, jag självklart älskling. Ni måste vara helt slut efter resan hit i vår lilla stad. Ett rum var dera för middag. Ja, hotell och icke! Badvalja! Nej, vi ska inte stanna. Det är väl klart att vi har badvalja och tre rätters middagar. Här får ni bara det bästa. Jag kan garantera er att ni kommer inte att bli störda, jag vila. Snälla, vi kan inte stanna. Inte störda, sa du? Ja, det kan vara så att vi har ett gäng typer efter oss som vi helst vill undvika. Får man fråga hur dessa personer ser ut? En är Sir Wider. Och den andra är en Pinkerton-agent. Och ni två kan aldrig vara till stans. Så ni är alltså jagade av lagens män? Nej, vad spännande! Jag skulle kunna hjälpa er. Men på ett villkor. Ja, vad skulle det vara? Att ni tar mig med! Jag orkar inte mer av det här hotellet och den här staden. Nej, jag vill ha spänning och äventyr och jag vill leva livet som man ska leva det i nästa. Men din man då? Ja, vad med din man? Min man? Ja, han får då inte följa med. Nej, kom igen nu. Jag lovar att hålla
er gömda och jag lurar iväg chauffören på agenten när de kommer. Om ni sen lovar att ni tar mig med! Nej, men vad säger ni? Ni säger ja! Nej, ni två säger inte ja! Det är jag som säger ja! Ja! Tack så mycket! Ni kan ställa in hästarna i stallet på baksidan så länge. Jo, Bilbull, in hästarna i stallet på baksidan. Absolut, chefen. Japp, chefen. Skynda er tillbaka hit illa kvickt. Okej, chefen. Den här vägen, fru... Det här är ju vanligt av mig. Vad heter ni? Namn är Nelly Star. Nelly Star? Gud, du är bara på ditt rum så länge, Nelly, så tar jag hand om allt annat. Jag skickar upp Benjamin med lite mat och dricka. Skynda på er! Hästspåren leder in i den här staden! Lugna ner dig! Det var ju väldigt konstigt av spåren. Magiskt försvann, bara för att vi precis är på väg in. Vi stannar till och ser om någon av invånarna har sett något. Ja, så kan ju gamlingen få chans att vila upp sig lite också. Hör du, pojkvaske, vakta dina ord. Jag jagade skurkar och banditer långt innan du ens kunde lyfta en revolver. Vad ett? Lägg undan revolven. Du ska inte skjuta någon. Vi ska hitta ligan som vi är efter och arrestera dem utan att döda dem. Vad är det för mening med det? Vi vet att de har begått otaliga brott. Dessutom har de precis rånat oss på väskan och våra hästar. Ja, men nu är du med mig och vi Pinkerton-agenter skjuter inte i onödan. Vi arresterar så det kan bli rättegång och rättvisa skipas inför Gud. Har du inte läst Bibeln du fick av mig? Gud! Om någon skjuter emot mig så kan jag garantera dig att jag skjuter tillbaka. Vi får väl se hur bra du klarar dig i en eldstrid med det här. Ditt agg mot Gud och ditt syndiga beteende kommer att bli din död. Märkligt! För jag känner mig livslevande! Nämna besökare! Välkomna! Och inte vilka besökare som helst! Sheriff Wyatt Earp! Japp. Känner jag dig? Nej, vi har inte mötts, men alla i hela Wyoming har ju hört om dina bragder. Vem är det du har med dig? Mitt namn är Robert Pinkerton och jag är agent vid Pinkerton National Detective Agency och är på uppdrag för att ta fast den beryktade ligan The White Bunch. Vi vet att de tog vägen hit till River City. Det har vi säkra källor på. Fru... Lurline Monteverde. Fru Verde. Säg Lurline. Lurline, ni som onekligen är stadens centrum. No. Ni kanske har sett några udda eller skumma personer här senaste. En agent? Det är väl inte så att vår sheriff har börjat tappa stinget och behöver hjälp? Nej, det är ju fullförståeligt i hans ålder. Man kan väl säga att skurkligan är ett litet irriterande problem för sheriffen. Vad jag har hört så är vår sheriff ett irriterat problem själv. Han spelar ut det. Poken! Dina egna matcher. Här sprids ryktet snabbare än ponyexpressen. Tryg åt det! Har du sett en banditliga till häst? Tungt beväpnade och livsfarliga! Svara! Såvida du inte vill spratta fritt i luften! Sheriff? Det kommer inte hända Lurline någonting så länge jag är här. Lurline? Jag skulle bli evigt tacksam om ni ville svara på om ni sett några udda eller konstiga personer här det senaste. Nej, tyvärr. Den enda udda personen jag sett på sistone, det är min man. Jag förstår. Finns det en man i närheten så vi kanske kan få tala lite med honom? Nej, tyvärr. Inte ens han finns här i den där döda och tysta staden. Han är också iväg med den sista diligensen som passerade här. Och han är nog inte tillbaka för oss nästa månad. Tack, Lurline. Det var mycket snällt att ni ville hjälpa till. Vi får fortsätta att följa spåren ut ur staden. Adjö! Nej, men fler besökare hoppar i det här, min lyckorna! Det var en enda för Gud. Älskling, vi har fler besökare! Älskling! Ja, välkomna till mitt och min frus hotell. Men jag har inte sett henne på dagen, min och min frus hotell.
älskling, vad gör du? Vi har fler besök. Ja, Lurline, vad gör du? Ja, så har ni redan träffat min fru. Ja, då får jag be om ursäkt. Mitt namn är Benedikt Dursley, före detta doktor och numera hotellägare tillsammans med min underbara fru Lurline. Vad kan jag stå till tjänst med? Kanske inte så dött här som man kan tro. Nej, först hade vi tre gäster på häst och nu ni två. Jaså, hur ser de ut? Ja, de var... Är de kvar i stan? Ja, de tog in här på hotellet för en stund sedan. Lite udda figurer, men hur som helst gäster. Men jag tror att de avdukade igen och red iväg för att ta sig till nästa stad. Nej, Lurline. Älskling, har du fått solsteg? Fort in i skuggan, sätt dig ner. Udda figuren, det måste vara The White Bunch. Tjuf, tjuf! Du ska inte skjuta någon. Din stil börjar bli lite föråldrad. Skurkarna måste sättas fast och få rättvis rättegång. Men framförallt så måste vi få tag i de där värdepapperna. Robert, du må kalla mig gammal, men jag ska ha min hem. Nelly Stark! Ajena, se dig. Och dina två hantlangar. Vem av er var vem nu igen? Oh. Jag är Bulle, detta Pig. Vänta! Jag trodde du var Bulle, jag var Pig. Jaha, men en Bulle... Era såsom! Tysta! Stark! Som i skurken! Stark! Nelly Stark! Bill och Bull! Ni är här med gripna för försök till mord, bankrån och stöld av statlig egendom. Ni har inga bevis. Ge oss era vapen! Det blir inget skjutande idag. Inget skjutande? Vad är det för kul med det? Att alla kommer undan oskadda. Jo, det är faktiskt en dum idé. Varför då? Jo, för att Daniel är kika. Det är... Är ni två klara? Ja. Bra! Hinnat! De är fast där uppe på taket! Kom igen, följ mig! Vad gör du? Jag har en plan! Vadå? Okej, håll i min fot! Okej! Kan inte du... Men bara berätta du tänkt!
ner revolvern! Ner med revolvern! Gå ner! Gå ner! Jag sa ju att du var en dålig skytt! Det var ju en väldans tur att jag fick den här av dig. Så jag antar att jag både måste tacka dig och ge dig stryk! Nu har vi både en skurkliga och en lyckosökare att ta hand om. Jag antar att vi får göra på ditt vis och spärra in allihopa i fängelse. Du tar hand om Bill och Bull. Jag tar hand om Nelly Star. Fru Lundberg! Tro inte att du kommer undan. Du följer med raka vägen till fängelset du också. Skräng, vad ska jag göra nu utan mig här? Lita, Benjamin! Det är det här livet av spänning och osäkerhet jag alltid har velat ha! Men jag har alltid varit osäker, räcker inte det för dig? Ska jag klara av att driva det här hotellet alldeles själv? Benjamin? Ja? Det börjar bli dags för mig att hänga upp hatten. Om du behöver hjälp med hotellet i den här vackra staden så kan jag tänka mig att stanna här och hjälpa dig. Och mer än gärna! Att få arbeta med självaste Wyatt Earp! Vilken ära! Yep. Wyatt Earp! Lägg upp hatten på hyllan! Den dagen trodde jag aldrig skulle komma. Precis som du sa förut, Robert. Jag börjar komma lite till året. Men om några skumma typer rider in i staden så är hatten aldrig särskilt långt bort. Robert, du måste vara fasansfullt trött efter all denna spänning. Vad sägs om ett rum på hotellet så du kan vila ut dig innan du transporterar skurkarna och min älskade fru härifrån? Det låter suveränt. Ja, förträffligt. Wyatt! Ställ i ordning rum 8. Byt lakanen, ställ in nyplockade blommor och framförallt var till vår gästtjänst. Va? Du hör vad jag sa! Ja, absolut älskling. Robert, min goda herre. Denna väg. Tack så mycket. Wyatt! Jag hoppas verkligen Milan är klar nu. Vi har just sett Sheriff Wyatt Earps sista jakt. Och därför vill vi tacka er med ett riktigt stort. Yeah, I don't know.